Petter Karlsson har tagit resan från Karlstad till Åringstravet. Och det är inte långa vägen. Hur trivs du i Åring? Ja, det är jättefint här. Det är ju en av de finaste banorna, helt klart. Har du något härligt minne just från den här banan? Jag körde mitt första riktiga lopp, tror jag, här. Stod i det här stallet där och jag först gjorde en omstart, sen körde jag galopp. Så det, men det var roligt också. Fast mitt största minne är såklart att jag vann mitt första lopp här. Så är det. Så att det var som en, det var ju som cirkeln slöts där. Då misstänker jag att du höll till i Örebro, för det är där du kommer ifrån, va? Ja, precis. Det var ju farsans häst och han var nog gladare än vad jag var. Det tog 50 lopp att vinna, men den satt fint då. Det förstår jag. Du, det säger inte lite om, nu är du ju proffstränare. Du, är en helt annan, du står på helt andra fötter. Du har flyttat också till Karlstad från Örebro. Vad tycker du, hur nöjd är du med där du står idag jämfört med den dagen när det började här? Ja, för en herrans massa år sedan. Ja, nej, men jag trodde ju kanske inte då heller att jag ens skulle jobba med det här, utan det var ju någon slags passion som kom mer och mer hela tiden. Då var det mer kul att tävla liksom, och den, hela den grejen. Sen har det ju växt sig fram att det är ett härligt yrke och liksom ännu mer kärlek för hela hästarna och hela sporten. Så det är klart att jag livnärver mig på det här och har det jättebra, så det är ju, kan inte alls knälla. Du är ju också flitig med just kameran, ja, har jag förstått det som. Visst är du mediaintresserad? Alltså just med hur man filmar, tar bilder och sådär. Ja, men jag tycker det är kul. Det är väl mitt andra stora intresse. Det är ju att fota och sådär, så jag tycker det är kul. Vi kan köra lite med lite drönare och fota och filma lite sånt där. Det är roligt. Du håller ju till på en gård lite utanför Karlstad, Kilen närmare sagt. Och där är ju Erik Berglöfs gård. Har han vant sig, eller vant sig vid drönarna nu på gården då? Har du fått några fina bilder? Nej, den ligger ju precis bredvid flygplatsen. Så det är big no att köra där. Så att, nej, där har jag inte alls kört. Men han har väl sett den också. Jag lånade ut den till Björn Goop en gång. Han körde in i trä. Det var ju roligt. Det var inte bra. Det var det verkligen. Nej, men var mitt fel. Jag sa tryck på den där knappen och så pjum, in i trän. Ja. Det var ju roligt när jag såg den. Har du någonting man kan gå in och kika på dina hästar? Eller brukar du lägga ut bilder och så på, när de tränar? Alltså andra bilder på dina hästar på din träningslista, man säger. Ja, men jag har väl haft lite nytta av att jag är lite kunnig inom det här. Det är väldigt mycket man kan göra. Alltså man behöver inte göra så mycket för att sticka ut, liksom ha en kamera på hjälmen och sådär, så man kan skicka ut liksom filmerna till folk som är med på hästarna men inte har tid att komma dit och sådär. Så det är väldigt mycket, så det har jag ju på min Facebook-sida som heter Petter Karlsson Transport lite grann, och sen lägger ut lite på Instagram också. Det är, alltså hela fotogrejen är en hobbynivå, men man har helt klart nytta av det som tränare också, för jag tror man måste vara med lite nu för tiden och lägga ut mycket bilder och filmer. Det uppskattar folk liksom. Så jag har väldigt lätt till den biten, och det tror man måste ha nu. Förutom att du kör mycket lopp, du tränar ju också hästar. Hur skulle du beskriva dina träningsmöjligheter ute på gården? Det är jättefina träningsmöjligheter. Vi har ju både backa och rakbana och fina slingor att köra på. Så att, och det ligger verkligen mitt i, alltså banorna ligger mitt i skogen. Så det blir en sån här härlig avslappnad känsla. Och, nej, så jag har det väldigt bra där ute. Och sen när det är en kvart in till Färjestad, så är det lätt att åka in och köra fortare också. Det ligger också, kan man säga, travmäcka. Det är nära till många banor. Alltså jag tänker starttillfällen, inte så långa resor för hästarna, visst är det så? Nej, men det finns ju absolut, så är det ju. Anna, och det gäller ju även som kusk också, att man kan åka till många banor på trav liksom. Och det ligger ju nära när 61an inte kastas, så det är liksom lätt att ta sig ut i vägen och köra sen. Så det är bra. Vad har du för, om du skulle säga, din nisch i träningen? Vilken typ av hästar jobbar du med? Vilka år är de, om man ser medianen genom ditt stall? Det är ju inte, alltså jag liksom börjar lite från grunden, så har det blivit att man har köpt unghästar och sen jobbar på. Så jag har inte så många. Jag har en som är 6 år, och sen är det ju några som är 4 och sådär. Så och annars är de 3 och 2 år, så det är mycket unghästprofil, och det tycker jag är roligt också. Måste ju försöka sikta på att vara med i lite unghästlopp. Så att jag har helt klart en viss unghästprofil, och så ska vi följa dem där och tills de får med och starta. Allt är ju, det är väldigt kul att vara med på liksom hela resan. Det är ju sån här tiden nu också som man har möjlighet att verkligen vara med från början på en häst. Med många aktioner, finns det plats rent av
om man är intresserad och gillar att man kan följa sin häst också på distans genom ditt koncept? Ja, men självklart, vi har absolut plats att ta in fler hästar. Sen har vi har två stycken andelshästar som vi köpte i höstas som vi har tränat upp, och det är två tvååringar, två hingstar som vi har säljer i ett paket då. Så det är 40 delar i det där. Så det kan man vara med om man vill vara med då på 2,5% i varje häst i det här paketet. Så är månadskostnaden ungefär 700 kronor. Och då får man liksom vara med och vara hästägare och vara med på hela resan utan att det kostar allt för mycket. Då. Kan bli många nya bekantskaper. Det har varit en gemensam nämnare när vi har pratat med dem idag. Att man lär känna många också. Bara åka på trav, men också i ett andelslag. Ja, jag har haft flera andelshästar. Det är några av dem där som... Ja, men någon har kanske bott i Örebro och någon i Örnsköldsvik, och sen har de blivit kompisar liksom, och träffas på fritiden. Så det är sånt som är roligt. Alltså mycket av det är ju att det är en social och rolig grej liksom, ungefär. Det blir lite som att hålla på ett fotbollslag egentligen, alltså att man hejar på det här, på de här hästarna och allt. Och kan prata om det till vardags, och sen kommer pulsen när det är tävling. Ja, precis. Nej, men det är ju roligt. Ska man med på flera hästar istället för att vara med på, annars kanske man, ja, knappt har råd att vara med på en häst, men kan man ju vara med på flera hästar också och få mer av det roliga. Ja, spännande koncept. Ditt bästa minne, jag frågar bästa minne härifrån. Vad är ditt bästa minne inom travsporten? Vad är det som sticker ut som du verkligen får känna efter? Har du varit med i något lopp som du känner att det där var riktigt kul? Ja, men i Elitloppstider så det kom upp sådana här minne på Facebook idag. Att det var 10 år sedan. Då hade jag en egen häst då, eller familjens häst, som var, den var femma och spurtade jättebra. Då var det sådär att jag liksom kunde inte bli bättre och inte sämre. Så jag hann liksom höra lite suset där. Det var ju 25 000 på plats och strålande sol. Och, ja, det var faktiskt mäktigt. Alltså, så var det. 25 000 personer som hejar fram er alltså. Ja, inte just för mig kanske. Nej, men jag förstår känslan. Ja, det var ju otroligt. Det var jättekul. Och sen körde jag lärlingsliten då på söndagen också. Så jag hade det lite framför mig också. Det är nog det som kan sticka ut förutom den här första vintern. Och sen såklart, du kommer väl tillbaka Årings stora sprinterlopp den helgen, Stortravet. Det är också något lite extra här borta va, på att just titta upp i naturen och se massa människor. Ja, så är det. Det här är ju, men det är verkligen en av de finaste banorna. Folk sitter på berget och har det jättetrevligt. Och jag har till och med kampat här mellan fredag och lördag där också så där, och upplevt den grejen också. Så det är jättetrevligt. Självklart kommer jag hit. Mm. Vad gjorde du då förutom att körde lopp då? Eller vad gör man då när man kampar? Och hur är stämningen? Nej, men jag körde fredagen och lördagen tror jag. Så jag bodde med en kompis i husbil. Så att, nej, men vi tog väl någon öl där på kvällen och hade det trevligt. Och sen var det ju travet. Så att jag kan verkligen rekommendera folk att göra. Du är ju en yngre skaran i travsporten. Hur var det där uppe? Var det blandade åldrar på campingen? Ja, det var det. Vi var ju såklart yngre då, men det var en del äldre också. Men nej, det var verkligen båda också. Det passar verkligen alla. Så var det väl någon lite fest lite här i stan också. Där. Det var ju också väldigt trevligt. Då. Så att, nej, men det är ju alla åldrar, och det är väl lite det som är kul med travet. Att man kan liksom enas i den här sporten. Och det spelar inte så stor roll hur gammal man är. Alltså det är verkligen en sport för alla tycker jag. Hur mycket gillar du fart? Det är roligt. Det är bra. Det är ju hästkraftshelg med andra ord. De kör ju rally här nere i byn också. Man kan åka med alltså VM-förare som kör upp för Martenbacken. Känner du till Martenbacken? Är det den som är här borta? Den känns när man går i. Ja, jag skulle jogga här en gång mellan och lopp. Och jag fick den gick du i. Ja, jag gick i den. Det kan jag säga, det går fort upp för. Du kan anmäla dig, och ni också, och åka med en förare helt enkelt, en rallyförare. Är det någonting du kanske tänker att ja, men det skulle jag vilja prova på? Ja, jag tror det är läskigare än vad man tror då, speciellt om man inte har kontrollen själv. Men det skulle jag absolut kunna tänka mig, det måste vara roligt. Mm. Gör som Petter Karlsson här och anmäl er till rallyt där också, förutom jag såklart de här två dagarna, 12 och 13 juli då vi bjuder på crème de la crème när det är vankastrå. Ha en toppen då! Tack så mycket!